Halloj! Idag är det fredag och jag tänkte vlogga lite. Min plan idag är att rensa ut det sista av julen hemma och göra en liten vår-refresh. Det är ju lite tidigt än, det är fortfarande skitmycket snö ute. Men jag tänker bort med trötta amaryllisar och hyacinter som har vissnat. Och in med lite nytt, byta ut, möblera om, fixa och trixa. Tanken är att jag inte ska köpa någonting nytt. Kanske att jag inte kommer kunna hålla det riktigt, men planen är att göra om utan att lägga ner några pengar, utan använda det jag har hemma. Så häng med, får ni se hur jag gör. Det kommer massa av smarta tips. Då är jag tillbaka hemma, käkat lite lunch och tänkte att jag skulle ta tag i det här kaoset som gömmer sig bakom min rygg. Ni ska få se hur det ser ut. Här har vi ju då lite gammal amaryllis som har gjort sitt, kan man säga. Vi har en trött sån här liten fiolfikus som har tappat alla bladen utom dem längst upp. Vi har en monstera som behöver lite omplantering. Vi har en påse med växter där. Vi har ett kaos här med en annan monstera som behöver planteras. En vas med oklart äckligt innehåll. Lite loppisfynd, lite julpynt som stod här tills nyligen. Vi har den här lilla juliga hjorten och en lite trött bukett som behöver bytas ut. Så här är lite att göra, kan man ju säga. Fönstret här borta är det också lite så halv jul, jag vet inte vad. Här är ju liksom en rumsgran, lite julpynt, en vissen hyacint, lite julpynt. Ja, julstjärnan hänger också kvar, men det kan den få göra. Som jag sa innan så är min plan att slänga ut resten av julen, ta bort alla vissna trötta blommor och göra lite mer vårkänsla utan att det blir för mycket vår. För det är ju första veckan i januari fortfarande, eller ja, andra veckan. Och vi har en bit kvar till våren, även om jag bor här nere i Blekinge i zon 1 och vi snart kommer se lite snödroppar och sånt. Men det måste göras något i alla fall, för att det ser ju inte klokt ut. Det är liksom hälften jul, hälften kaos. Så jag ska visa hur man kan göra om hemma utan att handla en massa nytt, utan genom att handla hos sig själv. Plocka runt lite bland det man har hemma, byta plats på saker, förnya med enkla medel och billiga alternativ. Så häng kvar så ska jag visa mina bästa tips.
Då är fönstret klart och ni ska få se hur det ser ut. Så här ser det ut, och som ni ser så har jag behållit vasen med bubblorna, men den har fått 2 nya kompisar. Den här lilla vasen hämtade jag i ett skåp i vardagsrummet, och växten kommer från ett annat fönster. Och sen bytte jag ut hyacinten mot en krokus som tänker att den kanske kan slå ut här så småningom. Har aldrig testat att ha krokus bara så där, men eftersom det är en lök så tänker jag att det borde funka. Och sen flyttade jag hit mitt lilla elefantöra från köket hit. Den här flaskan stod här sedan innan, och den runda vasen, den har jag faktiskt gjort själv. Fick också vara kvar, men tillsammans med en ny kruka. Och som sagt, den här monstreran ska ju planteras om, för att jag har plockat bort halva växten som inte mådde så bra. Så att den kommer inte se ut så här sen, utan den ska ju piffas till lite. Men visst blev det lite vårigare trots snön och julstjärnan. Jag tycker i alla fall det känns nytt och fräscht. Och här har jag har lagt 25 kronor på en ny liten lök här då, som sagt krokus. Annars är allting sånt som jag hade hemma sen innan. Då var jag klar även på den här lilla skänken. Och här satte jag en vas som vi hade i ett annat fönster. Med plommonkvistar som jag har hämtat hos min svärmor idag. Så har jag tur så kommer de slå ut om en vecka eller 2. De kan vara lite tidigt fortfarande, men jag chansar. De kostar ju ingenting. Sen har jag en ny liten fin ljuslykta här. Som faktiskt jag fyndade på loppis i veckan för 10 kronor. Ljuset är inte rosa som det ser ut i kameran, utan det är grått. Så det får ni tänka bort. Sen återanvände jag den här eukalyptusen från den lilla trötta buketten som står här. Så den fick bo i denna vasen. Blir lite vintrigt och neutralt. Snyggt så. Högtalaren är kvar. Växten är kvar. Den trivs väldigt bra här, så jag vågar inte flytta på den. Men den fick lite nya böcker att stå på. Som är lite gröna, våriga färger.
Så nu känns det ju nytt och fräscht även här till en kostnad av hela 10 kronor. Ett bra budgettips när det kommer till buketter som kan vara ganska dyrt är ju att jag har ju fyndat min på Willys för 20 spänn för någon vecka sedan eller 10 dagar sedan i alla fall tror jag. Nu var asten och rosorna lite väl trötta men eukalyptusen ser fin ut. Så att då behåller jag dem, snittar om dem, nytt vatten och sätter dem i en ny vas. Så kan jag njuta av dem säkert en vecka till minst. Och ett annat tips är ju då att ta in grenar från din trädgård. Har du eller någon du känner körsbär, äpple, plommon så kan man klippa grenar av dem och driva dem inomhus så här på vintern. Det är lite tidigaste laget som jag sa nu i januari men det är bara att testa. Blir det ingenting så klipp nya om ett par veckor. Och var då smart och klipp sådana som du ändå kanske tänker ta bort senare i år så du inte saboterar ditt träd. Sen kan man även plocka in till exempel murgröna och stoppa i en liten vas om man har det. Väldigt fint så att det finns mycket gratis grejer att hämta i naturen. Eller i sin trädgård ska jag ju säga då för att i naturen får man ju be om lov men en liten kvist brukar inte göra någon större skada. Och snart är det ju även säsong för videkissar så då kan man plocka in dem också, väldigt fint. På bordet här vid soffan så bytte jag faktiskt bara ut tallkvistarna mot murgröna som jag plockade där ute. Och sen plockade jag bort ett ljus som kändes lite för juligt. Så väldigt enkelt fix men känns vårigt och fräscht. Här stod granen också innan men den fick vi faktiskt slänga ut ganska snart efter jul, innan nyår till och med. För den barrade något helt hysteriskt. Så att nu står det en fiolfikus här och jag har satt vår lilla korgstol och våra cowboyhattar som vi har köpt på några resor. Nu ska jag bara byta ut kudden här så blir vi av med julkänslan här också. Då är jag färdig för idag. Hoppas du fick lite inspiration på hur du kan förnya ditt hem i princip gratis. Jag har lagt alltså då 35 kronor på den här stylingen.
25 kronor på en krokus och 10 kronor på en ny ljuslykta på loppis. Och resten hade jag redan hemma, både vad det gäller kuddar, kvistar, grenar, ljuslyktor, vaser och annat sånt. Det har du säkert också. Man samlar på sig grejer, så ett trick är ju att stoppa in saker i skåpet och sen plocka fram dem efter några månader. Så känns det som nytt. Och också att möblera om mellan dina olika ytor i hemmet. Du kan flytta saker från sovrummet till vardagsrummet och så vidare, så känns det genast lite mer nytt och spännande utan att du handlar någonting. Toppen för dig, din plånbok och för miljön. Det var allt jag hade för idag. Hoppas att du fick lite inspiration som sagt, och vi ses nästa lördag.